Dolly Johnson. Och där är Lucas Valdemar in. Och det är 1-1. Sen Åbo hoppas över bollen. Ja, kan inte annat att säga att det är riktigt vackert. Och det är värdsignaturen Åbo. Djurgårdens mittbackar vill vara tätt och hårt upp i ryggen på honom. Och när de gör det så väljer han istället att släppa den till en medspelare. Och Lucas Valdemar gör alltså sitt femte mål i Allsvenskan, men i Åbolos mål. Ja, det är det. Och Koivalso vill gärna upp i ryggen här, och det här samarbetet har vi sett tidigare. HIF försökte kvittera men vaskade aldrig fram någon riktigt farlig chans. Istället kontrade AIK en 3-1 i den 86 minuten. Kenny Pivi serverade Lucas Valdemarin som kunde rulla in 3-1 och sitt första allsvenska mål. Efter det lyfte helsingborgarna fram allt de hade men mäktade inte mer än ett reduceringsmål av Andreas Jakobsson. Tre välförtjänta poäng. Läge då för Valdemarin, första touchen. Valdemarin skjuter i mål. Oj, vad enkelt. Så enkelt får man inte göra mål. Men det är ju skickligt av Valdemarin som är på rätt plats. Och skott kanske ibland lite väl överdrivet. Han skjuter mest skott på mål i Allsvenskan. Och i det här fallet leder det fram till ett mål. Och det här är inte bara just att Wilton gör det här, att han är duktig på det. Det gör också att motståndarna måste förhålla sig till den positionen där han opererar och där han klarar. Här ute finns Valdemarin. Valdemarin. Ja, det är bra gjort av Valdemarin. Oj! Men det är hans andra mål. Nej, underbart att se Dulle Johnsons tempoväxling i klass. Titta på den här finten, den är inte ens meningen. Oj! en av de snabbaste tvåfotarna jag har sett i alla fall. Energi i offensiven. Lucas Valdemarin för AIK, det här är ett jättebra läge. Dubbel chans. Tjärnströms skott mycket bra. Ja, bra gjort. Och skott utifrån och det var inte alls som gott här. Ja, det var något där. Dolly Johnson. Och där är Lucas Valdemarin. Och det är 1-1. Sen Åbo hoppas över bollen.